God morgon, god morgon. Och välkommen till ett nytt äventyr med mig. Ja, den här gången befinner jag mig i Jämtlandsfjällen. Och just nu så sitter jag i mitt tält här mitt i Väktadalen som ligger i Frostvikenområdet. Och den här gången så tänkte jag faktiskt att jag skulle ta er med på ett äventyr genom en av Sveriges absolut vackraste och mest storslagna skogsdalsgångar, nämligen Sjogdadalen. Och jag är väl halvvägs dit nu här, kan man säga. Jag ska käka lite frukost här nu och sen packa ihop och vandra över fjället här genom skogen ner till norra delen av Sjogdadalen, ner till källflödena. Och där ska jag lägga in min packraft och börja paddla ett sjösystem då som går genom hela den här dalen. Ända ner till civilisationen igen. Och jag ska vara borta en vecka. Jag ska fiska. Jag ska vandra, jag ska paddla, leva vildmarksliv. Och jag hoppas verkligen att jag kan få visa upp den här vackra dalgången för er. För det här är verkligen någonting utöver det vanliga, det kan jag lova. Men hur som helst, om vädret håller i så här nu och allt går som planerat, så är tanken att jag ska nå Sjogdadalen här i eftermiddag. Men först lite frukost här, sen packa ihop, sen drar jag iväg. Sjogdadalens naturreservat ligger i Frostvikens socken i Strömsunds kommun i norra Jämtland. Jag valde att starta turen vid fjällgården Väktamon i Väktadalen. Därifrån kunde jag snabbt nå sjöarna i övre delen av Sjogdadalen och lägga i min packraft. Sen var planen att paddla Sjogdån hela vägen ner till byn Risede där bilen väntade. Rutten var nästan 6 mil lång och jag skulle vara ute en vecka. Trängen var öppen och lättvandrad till en början, men när jag kom upp på fjället slog vädret om och det började regna och blåsa kraftigt. Ja, nu börjar det regna här och blåsa rejält. Jag har tagit skydd här under en gran. Perfekt. Ta lite rast, käka lite nötter. Med en sån nötmix. Det är gott. Bra med energi. Ja, jag har väl ungefär 4-5 kilometer kvar att gå idag. Men om ett par kilometer så borde jag kunna se ner i Sjogdadalen. Vi får se. Och på hur tungt molntäcket är också. Men. Bara bita upp. Under sena eftermiddagen kom jag till slut ner till Sjogdadalen och kunde söka skydd från vinden. Överallt pålade vatten och jag var tvungen att korsa både myrar och bäckar på vägen ner till ån. Att hitta en torr lägerplats kändes nästan omöjligt. Ja, nu är jag äntligen kommit ner i Sjogdadalen. Det är spöregna på fjället och blåste kallt. Men nu är jag i skydd av skogen här.
regnar fortfarande, men det blåser i alla fall inte. Det är skönt. Jäkligt häftig natur att gå i. Väldigt spännande. Man kommer ner i de här skogarna. Jag har sett jättemycket ripor, renar, älgspillning. Så mycket att titta på. Och man rör sig väldigt tyst så här när man vandrar själv. Så att, ja, om man tur så får man se vilda djur. Riktigt trollskog här. Sjukt spännande. Gammal granskog. Tyst. Göken hörs då och då. Och jag letar mig fram här. Ner till en liten sjö som jag sett på kartan. Nu kommer jag ut på en stor öppen myr. Bra överblick här. Nu är ganska nära vattnet. Hör hur det forsar där nere. Det är några hundra meter kvar. Kaffe, kaffe. Ja, nu är man i tältet. Regnet smattrar mot tältduken. Det var ett helvete att ta sig ner här och hitta en torr lägerplats. Den här skogen, den är verkligen vild och tät och blöt, snårig och myrar överallt. Men till slut så hittade jag en liten hyfsat torr plätt här i alla fall. Jag fick upp tältet på. Ja, nu sitter jag här och lyssnar på regnet som smattrar. Ska få i mig lite käk här. Lite varm dryck, torka upp lite grann. Får vi se sen om man vågar se ut idag. Någon mer, eller om man kryper ner i sovsäcken istället. Men jag kan visa lite grann var jag befinner mig på kartan. Så, här har vi då Sjodadalen. Här kom jag in igår. Jag har vandrat in till Väktardalen, paddlat över Storväktaren, sen vandrat här över fjället och nu ligger jag här nere någonstans i de här sjöarna.
Så att det är, imorgon ska jag börja paddla ner här, följa sjösystemet, forsarna. Hela vägen här, ner. Blyberg ner och vidare. Jag är riktigt glad över att jag tog med mig den här ground tarpen. Den skyddar ju mot fukten. Disktrasa. Klart underskattad grej. Perfekt att ha med sig när man har enkelvävstält. För att det bildas en del kondens, och när det regnar så här ihållande regn, så efter ett tag så droppar det igenom tältduken. Så att en disktrasa är riktigt bra att ha med sig. Kunna torka av. En annan bra grej när man sover i den här typen av tält är att ha med sig ett sovsäcksöverdrag som skyddar sovsäcken mot väta. Speciellt när man har dunsovsäck med sig. Det här är en personlig favorit. Den upplåsbara kudden väger bara 40 gram. Och drar man en merinoullsbuff över den så får man ett örngott i merinoull. Jätteskönt faktiskt. Och så ser det ut. Får vi se vad som händer med regnet. Om det slutar här snart eller om det håller i sig. Ja, då är det dags. Testa fiskelyckan. Den här forsen är ganska optimal faktiskt. Den är ungefär 1,5 kilometer lång. Men den bryts av då och då med lugna bakvatten. Där är det perfekt att stå och kasta. Jag brukar inte ha med mig så många drag när jag är på långtur så här. 3-4 stycken bara. Så kör jag på dem tills jag får fisk. Och för ett par år sedan så körde jag med en och samma spinnare i 2 veckor. Och jag fick både gädda, harr, abborre på den spinnaren. Nu ser vi hur vi testar nu för någonting bara. Har några stycken här att välja på. Jajamän! Jajamän! Oj, det här var en fining. En fining. Kolla här. Ah. Han är riktigt fin. Det kommer inte bli något problem att fixa middagen ikväll i alla fall. Det är galet mycket fisk här.
Jajamän! Oh, en fining! En fining! En riktig fining. Titta! Ah. Bomben. Övre delen av Skogdadalen hade bra fart på vattnet och paddlingen var både rolig och utmanande. Men runt lunch mötte jag en lång sträcka med svåra forsar som jag var tvungen att bära förbi. Jag valde dock fel sida av ån och vandrade rakt in i en återvändsgränd. Vatten forsade ner genom skogen från alla håll och störtade rakt ner i en djup canyon med rytande vattenfall. Det var otroligt vackert, men inte paddelbart för 5 öre. Mitt i detta storslagna landskap ligger den gamla fjällgården Skogdaberg. Den första familjen som kom hit flyttade till Skogdaberg år 1815. De var nybyggare som ville skapa sig något eget, som ville odla sin egen jord och slippa dela marker med alla andra. Numera arrenderas gården för fritidsfiske och markerna hålls fortfarande öppna. Jajamän, oh nu är den stor! Nu är den stor! Oj, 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 oj! Nej! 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 Den släppte! Där var en bamse! Där var en riktigt fin öring! Okej! Okay. Nu börjar det bli spännande. Nu kör vi den här färggranna rackaren. Oh. Ja, ja. Första igen. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Färden fortsatte längs ett pärlband av små sjöar med kortare lyft däremellan. Vädret var stabilt med strålande solsken och en svag medvind. Det var perfekta paddelförhållanden och jag kunde spendera allt mer tid på vattnet. På väg över en liten sjö. Fantastiskt vacker. Storslagen skog längs sidorna, fjäll,
Det snö på topparna. Ska jag ta andra sidan här. Och sen ska jag bära förbi en fors. Ganska många såna här små forsar mellan sjöarna. De är ganska steniga så många utav dem får man bära förbi. En del kan man paddla. Kan man luta sig tillbaka så här. Slappna av. Det är mäktig natur här alltså. Riktigt fin gammal skog. Målet för den här dagen är en långsmal sjö. Lite längre fram här. Det finns en liten udde där som jag tror kan bli fin. Kan bli en fin lägerplats. Men man vet inte riktigt för det är väldigt mycket myrmarker här också. Och det är svårt att se på kartan var någonstans det är torrt. Eller det är omöjligt att se. Så att det är lite av en chansning. Men jag får hålla ögonen öppna här. Se om det dyker upp någonting längs sidorna. Över stock och sten. Det är riktigt trollskog här. Riktigt spännande. Det gäller att man ser om man sätter fötterna. Mycket mossiga. Mycket stenar som är dolda under mossan. Det är så här oreglerade vattendrag ser ut. Rytande forsar, vilda forsar. Vattenfall. Jag misstänkte att det var ett vattenfall här på kartan, men att det skulle vara så här stort hade jag ingen aning om. Pang sa det så kom myggen. Det var som att de kläcktes nu. Regnet som var här igår. Regnet och solen. Kombinationen. Nästan tar på mig mygghuvan här. För bra för att vara sant här. Vakar överallt så jag måste bara prova ett kast. Eller två. Men myggen äter upp mig. Det är helt sjukt. Jag kan inte låta bli. Ja. Där satt han. Oj, oj, oj.
fått öring på varenda kast nästan. Nu ska jag testa från packraften här. Se om jag kan få någon stor. Jag har fått ganska små hittills. Jag skulle ha en stor fin till middag. Nu då. Kom se. Ja, då har vi en. Oh, kan vara en fin. Uff. Kom igen. Jajamän, en fining. Åh. Ja. Det är bra att ha ett sånt här litet multiverktyg med sig ibland. Går lite lättare att få loss kroken. Ja, nu ska jag ta mig över den här sjön. Den är lång, den är typ 6 kilometer eller något sånt. Så det kommer nog ta ett par timmar här. Så det blir en sent läger ikväll. Jag blev fördröjd där borta lite grann. Jag kunde inte låta bli att fiska. Så att det tog ett tag innan jag kom ut på vattnet här. Men det är skönt. Slipper man myggen, fläkta lite här. Det är en helt fantastisk kväll. Kolla här, vet du. Fjällen. Nej, jag är fåordig just nu. Jag bara njuter av stillheten och lugnet här ute. Helt fantastiskt. Dag 5 började med ett längre lyft förbi steniga forsar. Bitvis kunde jag följa en myr, vilket underlättade. Men solen gassade så att luften dallrade och jag ville egentligen bara slänga mig i en kall sjö och svalka av mig.
Riktigt smart den här faktiskt. Här är en vätskepåse. Rymmer 3 liter den här. Sen har jag ett sån här Katadin B-Free vattenreningsfilter. Som går att koppla in i den här. Skruva på den så här. Så. Ska man rena vattnet direkt. Man vet ju aldrig med såna här små kärnor där vattnet står stilla. Det är samma bakterier. Tar man bara flaskan. Vänder upp och ner på den här. Klämmer man lite på den. Renas vattnet. Bara dricka. Kommer en liten skogsbäck ner. Mynnar ut i sjön. Testa att fiska lite där kanske. Kan ju vara bra precis där den mynnar ut där. Ja. Den släppte. Fan. Oj, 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 vad nära det var. Vad ett bra hugg det där. En gång till. Mellan sjöarna över och yttre Långvattnet ligger den övergivna gården Flyberg. Här hittade jag en skyddad liten vik att slå läger i. Och på kvällen begav jag mig ut i skogen för att utforska gården. Kvällssolen lyste vackert mellan träden och det pålade friskt vatten i bäckarna. Jag älskar såna här skogsbäckar som rinner ner från sluttningarna. Så gott vatten. Friskt. Kan nog inte bli renare så här. Så fortsätter nu en bit upp till. Ska över en liten kulle här. Sen upp på en liten myr. Innan jag är framme vid den här gamla fjällgården. Efter ett tag kom jag upp till Flyberg som låg i en stor glänta mitt i skogen, omgiven av högt gräs. Gården bestod av 4 hus i varierande storlek och skick.
Huvudbyggnaden var fortfarande hel, men tyvärr bommade låst. Här är de gamla snöskor. Här fanns också ruinerna av en mindre stuga som någon förmodligen hade bott i för länge sedan. Längre ner på ängen fanns en liten vedbod och en stor lada med krossade fönster. Det var en spännande men samtidigt lite kuslig känsla att vandra runt bland de förfallna husen. Och jag funderade på hur det måste ha varit att leva och bo här för länge sedan. Kusligt. Jävligt kusligt. Helt öde. Den sista turdagen bjöd på varierande sjöpaddling och en hel del fiske. Mot sena eftermiddagen kom jag till slut fram till naturreservatsgränsen och sjön Klumpvattnet där jag skulle lägga mitt sista läger. Det var en fin kväll och jag passade på att utnyttja ett vindskydd som låg vackert på en liten udde i sjön. Sista kvällen på äventyret.
hittat lite vindskydd här. Precis när jag kom ut från naturreservatet. Nu har jag gjort upp en eld här. Sitter och blickar ut över den sista stora sjön som jag ska ta mig över. Det är 6 km till andra sidan här där jag har min bil. Och när jag kommer dit så är det slut för den här gången. Känns tråkigt. Hade lätt kunnat stanna kvar här några dagar till. Det är ofta man känner så faktiskt. Tiden går så jäkla fort. Det finns så mycket kul att upptäcka här. Den här dalgången är verkligen fantastisk. Skogen här är storslagna. Det är verkligen inte våra sista vildmarkspärlor. Och vattendragen är helt oreglerade. Friska ekosystem. Så som det ska vara helt enkelt. Ska jag testa lite kvällsfiske här och se om jag kan få upp middagen. Innan jag sätter mig i packraften och börjar paddlingen över här. Men jag får väl tacka för mig för den här gången. Så syns vi igen på nästa äventyr.